Kommer direkt från Phoenix. Nej, jag skojar bara. Vi presenterar Oliver Ekman Larsson. Målvakt nummer 30 år, gör sin fjärde säsong, 20 år, Johan Salomonsson. Nummer 47, Rydberg, målvakt, kommer direkt från Bodeklubb Motor skulle säga, Mikael Sajovski.
25-åring Marcus Molin. Kommer från Malå och är 23 år, Thomas Larsson. Åker i Tingshusdress efter ett år i Växjö. Nummer 15. Fjärde säsongen, kommer från Vellinge Vispes, Johan Lagerby! En ny spelare som vi hälsar välkommen, 63, kommer från Vasa, gör sin första säsong, 20 år. Sebastian Nyqvist! Har ytterligare en egen produkt för 91, 20 år han också, gör sitt tredje säsong. Filip Ovesson! Ni har spelat i Boston Universitet. Nummer 19, Chris Higgins! Vi presenterar Björn Lo! Och Tingsryd i fjol, i slutet på året, mycket irriterad allsvensk ledare, Boden, Växjö, Björklöven, Oskarshamn. Och vi hoppas vi får honom länge i Tingsryd. Jocke Fagervall! Vi har
har en målvaktstränare som gör sin fjärde, femte säsong. Bland annat har varit tränare i Mörrö och Olof